Yes, amen. We're going to turn into God's word this morning. Vi ska gå till Guds ord. I didn't come up with everything I'm going to share with you today. Jag har inte kommit på allting som allt det som jag kommer dela idag har inte jag själv kommit på. I was inspired by the morning devotional at Bible school yesterday from Sister Kelly. Jag var inspirerad av Sister Kellys morgonbön eller samling. And then of an article I read in the Pentecostal Life magazine. Och det var också en artikel som jag läste i en tidning som våran organisation skriver eller printar som heter Pentecostal. So everything kind of like fell in place and just made sense for me to share today. Så allting bara liksom hittade sin plats i det här pusslet och blev ett meddelande för er idag. So we're going to turn into a small prophet in the Old Testament. You might not be quick enough to find it. It's the book of Habakkuk. Så vi ska gå till en liten profet som har skrivit en liten bok som finns i Gamla testamentet som heter Habakkuk. If you don't find it, it's going to be on the screen. Och om ni inte kan hitta den så finns den också på skärmen. So don't worry. Så inte bekymra er. So we're going to start chapter 1 verse 2 to verse 4. Så vi ska börja med kapitel 1 vers 2 till 4. Chapter 1 verse 2. How long, Lord, the prophet is speaking, said, how long, Lord, must I call for help, but you do not listen, or cry out to you violence, but you do not save? Herre, hur länge ska jag ropa på hjälp utan att du hör? Ropa högt till dig över våld utan att du räddar. Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrongdoing? Destructions and violence are before me. There is strife and conflicts abounds. Varför låter du mig se ondska? Och hur kan du själv se på sådant elände? Fördärv och våld är inför mig. Det uppstår tvister och gräl. Therefore the lies paralyze and justice never prevails. The wicked hem in the righteous so that justice is perverted. Därför blir lagen utan kraft och rätten kommer aldrig fram. Den ogudaktige omringar den rättfärdiga och rätten förvrängs. It's generally believed that Habakkuk wrote his book somewhere around 600 years before Christ. På ett generellt sätt så tror man att den här boken skrevs 600 år före Kristus. So it puts it around 2600 years ago from us today. Så det är ungefär 2600 år sedan som den här skrevs. But despite the fact that it is pretty old, även om han är ganska gammal, I ask myself the question, why does this sound so familiar? Så frågar mig själv, vad är det som gör att det här känns så familjärt? Why is what he wrote 2600 years ago Det han skrev för 2600 år sedan seems so relevant to us today's reality? Varför är det så relevant i den världen jag lever i nu? The prophet looked at the state of things around him. Profeten tittar på saker omkring sig. He looked at society. Han såg på samhället. The nation of Israel. Nationen Israel. Violence and strife. Han såg våld och svårigheter. Conflicts. Konflikter. The seeming triumph of the wicked over the righteous. Då såg segern över de här som orättfärdiga istället för den rättfärdiga. And he got frustrated. Och han blev frustrerad. He was disappointed. Han var besviken. He was just ready to give up. Han var redo att ge upp. And it might feel the same for each and every one of us today. Och så kanske känns så för var och en av oss här idag. We look at society around us. Vi tittar på samhället runt omkring oss. We look at culture around us. Vi tittar på kulturer runt omkring oss. Violence and conflicts. Vi ser våld och konflikter. The wickedness that's out there. Vi ser på den orättfärdigheten som finns. The immorality that's out there. Vi ser på omoralen som finns där ute. The inequality that's out there. Inequality. Lack of equality. Okej. Ojämställdhet. Tack. Ojämställdhet. Yeah. Okay, jag hade aldrig hört det. Okay. And it definitely frustrates us. Och det kan frustrera oss. It disappoints us. Det gör oss vi besvikna. It makes us maybe want to throw our hands in the air. Och vi kanske gör att vi vill bara ge upp. Out of desperation. Genom desperation. And makes us want to give up. Och det kanske gör att vi vill ge upp. The prophet Habakkuk, he was tired. Och den profeten Habakkuk, han var trött. He was fed up. Han var sliten och trött på allting. He was disgusted. Han tyckte allting var äckligt. He had lost all hope. Han hade liksom tappat allt hopp.
And maybe some of us today, we feel the same way. Och vi kanske känner exakt samma sak idag. And maybe we've felt that way for a long time. Och vi kanske känt så här en lång tid. And we don't seem to find a way out or a way up out of it. Och vi kanske inte hittar en väg ut eller liksom komma sig ur den här situationen. And the more you make your way through chapter 1 of the prophet Och ju Habakkuk, mer du läser i kapitel 1, the more desperate it gets. ju mer desperat blir den här The profeten. more frustrated he gets. Ju mer desperat eller frustrerad han blir. The more it seems like he's really willing to give up. Och då ser man verkligen att det ser ut som han verkligen vill ge upp. You feel his discouragement and frustration. Du ser hur discouraged. Han tappar modet och han vill ge upp. And the more you feel that everything is just going one way, Och då, när man ser det här så bara går det en väg. down Neråt and quick och väldigt snabbt and deep. och djupt. But as you end chapter 1 Och när man kommer till slutet av kapitel 1 and start chapter 2, och man börjar kapitel 2, there's a switch starting to happen. så är det någonting underbart som börjar hända. Chapter 2 verse 1 to 4. I kapitel 2, 1-4. The prophet says, I will stand upon my watch and set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me. And what shall I answer when I am reproved? Jag ska stå på min vaktpost och ställa mig i tornet. Jag vill spana för att se vad han ska tala till mig. Vilket svar jag ska få på min klagan. And the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tables that he may run that readeth it. Herren svarade mig och sade, skriv ner synen och gör den tydlig på tavlor så att den lätt kan läsas. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. För synen väntar ännu på sin tid. Han skyndar mot slutet och sviker inte. Om han dröjer så vänta på honom, för han kommer helt visst. Han uteblir inte. Behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just shall live by his faith. Se, hans själ är uppblåst och oärlig i honom, men den rättfärdig ska leva genom sin tro. Out of his desperation and frustration, Genom den desperationen och frustrationen Habakkuk finds his common sense, så hittar han tillbaka till sitt sunda förnuft. and he realizes that the vision is revived. Och han ser att hans syn och vision har blivit återupplivad. That it's still alive. Att den fortfarande lever. It's not fulfilled yet. Den har inte blivit förfylld. Uppfylld. Sorry. Uppfylld ännu. But it will surely come. Men det kommer att komma. God's saying, just wait for it, Habakkuk. Bara vänta på det, Habakkuk. Don't lose hope. Tappa inte modet. It hasn't come yet, but it's coming. Det har inte kommit än, men det kommer. Because the just will live by faith. För den rättfärdige kommer leva genom sin tro. And here the prophet starts getting a glimmer of hope again. Och profeten börjar få lite hopp igen. As he starts to realize and listen to what God is answering him. När han förstår vad Gud försöker tala om för honom. But he also realized that is the hardest part. Men också förstod han också att det är det svåraste. Anybody can get tired. Vem som helst kan bli trött. Anybody can get frustrated. Vem som helst kan bli frustrerad. It doesn't take too much to get discouraged. Och det tar inte så mycket för att vi ska bli liksom besvikna eller tappa modet. It doesn't take too much to get disgusted. Det tar inte mycket att vi ska känna att vi inte tycker om situationen. Especially in the time and days we're living in Och today, speciellt i den tiden vi lever i nu. where everybody gets offended at basically everything and everyone. Alla tar illa upp för allting man säger. They didn't choose my song. De valde inte min låt. I don't like that color. Jag gillar inte den färgen. The government's too late to help us. Riksdagen eller regeringen, de är för sena att hjälpa till. I have too much work to do. Jag har för mycket jobb att göra. I didn't get the raise I was expecting. Jag fick inte den här löneökningen som jag förväntade mig. Why is this guy driving so slow? Varför kör den här föraren så sakta? Why didn't my kid come first? Varför kommer inte mitt barn först? We get offended at just everything. Vi kan liksom bli irriterade och förolämpade. Tack. But it takes a whole different attitude Men vi tar en helt annan attityd. to wait for it, Att vänta på det. to not give up. Att inte ge upp. Complaining and fed up, that's the easy part. Det är lätt att klaga och tycka att allt är dåligt. I have really easy to complain. Jag har väldigt lätt för att klaga. Just ask my wife and my kids. Fråga bara min familj. They'll tell you De kommer tala om det för how er. quick Dad gets fed up.
Så fort pappa, han bara tröttnar på allting. But waiting and holding on, Men att verkligen vänta tidigt, that's the hard part. det är det som är svårt. How much does it take Hur mycket tar det? Alltså, hur mycket krävs det? to faithfully wait on a promise God made to us? Att vänta på det, trofast på det här löftet som Gud har gett oss. Maybe it was years ago Det kanske var år sedan and we haven't seen it yet. och vi har inte sett resultatet. How much does it take Hur mycket krävs det to keep waiting on dreams you have? att fortsätta och hålla fast i den här drömmen som man har? Things you want to do for God's kingdom. Saker som du vill göra för Guds rike. But it hasn't shown it yet. Men det har inte visat sig än. Waiting is the hardest part. Att vänta är det svåraste. It's easy to get frustrated, but it's hard to wait. Det är svårt, det är lätt att bli frustrerad, men det är svårt att vänta. And it can become even harder Och det kan bli ännu svårare if we let a lot of other things come in the way. om vi låter andra saker komma i vägen. Life, Livet, family, familjen, friends, vänner, jobs or education, och jobb och utbildning, health issues, finances. hälsoproblem och situationer i livet, pengar. So many things Så många saker that can come and distract us. som kan komma och distrahera That can oss. come and make us lose focus on the Och vi dream, kan tappa fokus på vår dröm. lose focus on the promise. Att vi inte fokuserar på det här löftet som vi har. And then we get so caught up in all these things Och så blir vi så ockuperade på att tänka på de här sakerna. that we lose focus. Så vi tappar vårt fokus. Focus on the mission, on the calling. Fokus på missionen, på vårt kallelse. We get our priorities upside down. Och våra prioriteringar, de blir liksom upp och ner. Not that things around us are not important. Inte det att saker runt omkring oss inte är viktiga. We have to take care of family. Vi måste ta hand om vår familj. We have to make sure our kids have something to eat Vi måste se till att våra barn har någonting att äta. and keep our friendship alive. Och se till att vår vänskap hålls levande. But we get our priorities upside down. Men vi får våra prioriteter blir liksom upp och ner. Vi And- kanske inte har rätt prioritet. And then we get frustrated Och så blir vi frustrerade. because things don't go the way we were promised to. För saker går inte den vägen som vi har blivit lovade. 2 Corinthians 9 and 10, I andra Korinthierbrevet 9 och 10. we read about a principle I read in that article in the magazine yesterday. Jag läste i den här artikeln igår, så läser vi om just den här versen. It says this, for God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat. 2 Corinthians 9:10. Ja. Han som ger såningsmannen säd till att så och bröd till att äta. He provides seed for the farmer and then bread to eat. Read that again. Han som ger såningsmannen säd till att så och bröd till att äta. We find here a principle that's called the principle of the seed and the bread. Och här ser man principen av det säden och brödet. I think we all know you need a seed if you want bread, right? Du vet att du måste ha säd för att kunna göra bröd. And we all know that seed instantly turn into bread, right? Och vi vet att säd bara blir bröd, eller hur? No? Nej, I missed it? har jag missat något? That's not how it happens Nej, det är today in inte så. 2022. Det är inte så det händer i 2022. You can't put your seed in the microwave and then it instantly turns into bread. Du kan inte lägga säd i mikron och så helt plötsligt blir det bröd. Okay, Nej, then I nej. have to go and study again. Du måste gå och studera lite mer. I thought that's how it was. Jag tror det var så det var. The bread I eat today Brödet jag äter idag, is a seed that was planted yesterday, last week, last month, last year. det är ju säden som har blivit planterat förra året. That a farmer had to plant and wait on. Det är en bonde som har planterat och väntat på. He had to wait for it to grow, Han har väntat på att det ska växa to come to maturity, och komma till att bli moget. to give a harvest. Och kunna ha en skörd. So then it could be turned into the bread I just ate. Och sen så kan det bli till bröd som jag då äter. Seed is for the future. Säd är för framtiden. Whether we talk about agriculture or we talk about finances. Om vi pratar om what did you first thing you said? Agriculture. Okej, lantbruk, eller om det handlar om våra ekonomiska situationer. Teaching our kids or a walk with God. Att vi ska lära våra barn att vandra med Gud. It's about planting the seed Det handlar om att vi ska plantera det här sädet. so that tomorrow we will get something we need to survive. Så vi får någonting imorgon så vi kan överleva. But bread Men is consumed today. bröd, det är det som vi konsumerar idag. Bread is not designed to be
saved aside for a long time. Och bröd är inte det som vi lägger bort till sidan och väntar. You can't do that. Du kan inte göra det. It's going to dry up, it's going to get hard, and it's going to be impossible to eat. Det här brödet, om du väntar med att äta det, då kommer det bli hårt och du kan inte äta det här. Bread is what we need to survive today. Bröd är det vi behöver så vi kan överleva idag. And there's an order of things we need to notice in that verse. Och det är vissa saker vi behöver tänka på i speciell order i It den här versen. puts the seed first, Man pratar om att sädet kommer först, then the bread. sen brödet. He didn't say I'm going to provide for your food today and then make sure you have seed to plant tomorrow. Han sa inte jag kommer ge dig mat för idagen och sen kommer jag ge dig säd för imorgon. He said God gives the seed for your future. Det står att First. Gud ger säd för din framtid. And then when he has taken care of that, then you'll get the bread for today. Och sen när allt är klart med det, då får du bröd att äta. God prioritized seed over bread. Gud, han prioriterar säd över bröd. He provides for our future first Han tänker på vår framtid först. and then provide for our present needs. Och sen tar han hand om det som vi har här och nu. But our appetites often reverse that order Men oftast är vår appetit gör att vi tvärtom. because we human beings, För vi människor, we don't like to wait. vi gillar inte att vänta. We want things right now. Vi vill ha saker just nu. I'm hungry right now. Jag är hungrig nu. I don't have time for seeds. I want bread right Jag har now. inte tid för säd. Jag vill ha mat nu. And we become so concerned Och vi blir så oroliga with surviving today med att liksom överleva idag. that we fail to trust God for tomorrow. Att vi misslyckas i att lita på Gud imorgon. And that's what makes us so focused and so concerned Och det är därför vi är så fokuserade och så oroliga. about the house or the apartment we live in, Hur den här lägenheten vi bor i, the cars we drive, den här bilen vi kör, the amount of coffee that we drink every day, hur mycket kaffe vi dricker varje dag, the clothes we buy. de kläderna vi köper. It makes us delay saving for retirement maybe. Och det är någonting vi sparar undan för pensionen. We don't put aside for future expenses or projects we have. Vi lägger inte bort pengar för framtida bruk. We let our appetite be undisciplined Vi låter vår aptit bli odisciplinerad regarding all those material things. kring de här materiala sakerna. And then we turn to stuff like loans and debts Och så kommer vi till lån och till skulder. to turn that seed into instant bread. Att den här sädet blir helt plötsligt bröd på en gång. And they said in that article, the fastest way to die of starvation is to eat all your seed. Och det snabbaste sättet att liksom dö av svält är att äta upp all din säd. We want things right now, Vi vill ha saker på en gång. and we put aside tomorrow to later. Och vi tänker på morgondagen någon annan gång. And when tomorrow comes, Och när morgondagen kommer then we get frustrated. så blir vi frustrerade. We get worried. Och vi oroar oss. We get fed up Och vi tröttnar på det. because we put things the wrong way. För att vi tittar på saker på fel sätt. We let us put the order upside down. Vi har satt liksom ordningen upp och ned. But if we could be good steward of what God gives us, Men om vi kan verkligen ta hand om det som Gud ger oss. all the resources we get from God, Alla de här resurserna som vi får från Gud. the money we get, the time we have, Pengarna, vår tid, the talents, the abilities, våra talanger och våra möjligheter. and then we would stop worrying for today. Och vi slutar att oroa oss för den här dagen. If we would just focus on that seed that God gives Och us, vi får fokusera på det sädet som Gud har gett oss. to plant it, Att plantera det. to water it, Att vattna det. to work on it, Att arbeta to med det. wait for it, Att vänta på det. and trust God. Och lita på Gud. If we would get in Habakkuk's posture and wait, Om vi kan vara som Habakuk och bara vänta. let God do the providing for the seed Låt Gud ta hand om det här sädet. and provide for the bread, Och se till att han ger oss brödet. and not letting ourselves distracted by everything around us, Och då ser vi inte distrahera av allting runt omkring oss. by all priorities we got misplaced. Och de här prioriteterna som vi kanske inte har på rätt sätt. By the time you get to the end of chapter 3 of Habakkuk, Och när man kommer till kapitel 3 i Habakuk he comes full circle and back to the right place. så kommer man tillbaka en hel cirkel, tillbaka till rätt plats. Verse 17, 18, 19.
Och i vers 17 och 19. Even though the fig trees have no blossoms and there are no grapes on the vines, even though the olive crop fails and the fields lie empty and barren, even though the flocks die in the fields and the cattle barns are empty. Fikonträdet blomstrar inte mer och vinstocken ger ingen skörd. Olivträdets frukt slår fel och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort ur fållorna och ingen boskap finns i stallen. Yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in the God of my salvation. Men jag vill jubla i Herren och glädja mig i frälsningens Gud. The sovereign Lord is my strength. Herren Gud är min styrka. The sovereign Lord is my strength. Herren Gud är min styrka. Habakkuk would have never been a prophet of God Habakuk skulle aldrig ha varit en profet av Gud if he had stayed in chapter 1, om han hade stannat i kapitel 1. stayed in his frustration, Stannat i den här frustrationen. stayed in his desperation, Stannat i den här desperationen. stayed in his I want to give up attitude. Stannat i den här jag vill bara ge upp attityden. Life and circumstances had discouraged him. Livet och omständigheten hade liksom gjort honom besviken och And- tappat modet. And he wondered where God was Och han undrar, var finns Gud någonstans? in all the mess that was around him. Med all den röran runt omkring honom. And we do the same. Och vi gör samma sak. We sometimes wonder, or maybe often we wonder, where God is. Och ofta så kanske vi undrar, var är Gud någonstans? We might think, where is God in the mess in Ukraine right now? Var är Gud någonstans i det här kriget i Ukraina? Where is God in my desperate situation? Var är Gud i min situation som jag är i? Where is God with my unsaved family members? Var är Gud någonstans? Vi tittar på mina familjemedlemmar som inte tror på Gud. Where is God in the storms and uncertainties I'm going through right now? Var är Gud någonstans när jag är mitt i min storm? But by those last 3 verses, Men i de här 3 sista verserna we see Habakkuk's hopes restored. så ser man hur Habakuk får tillbaka sitt hopp. He gets his mind back on God, Han får tillbaka sina tankar, sitt fokus på Gud. and his heart has hope Och hans hjärta har hopp igen. as he waits on the Lord När han väntar på Gud and follows God's plan, och när han följer Guds plan. putting his trust fully in God. Att han verkligen litar på Gud. If we follow God's plan for our lives, Om vi följer Guds plan som han har för vårt liv we're going to be a success. så kommer vi ha framgång. We're going to be successful. Vi kommer verkligen ha framgång. But the thing is, God's success, Men Guds framgång, we cannot measure it the same way we do measure success. vi kan inte mäta det på samma sätt som vi mäter framgång. You can't measure it with numbers. Du kan inte mäta med nummer. You can't measure it with fame. Du kan inte mäta det med att bli berömd. You can't measure it with wealth Du kan inte mäta det med att vara rik or things you possess. eller saker du har. You can't measure it in beautiful homes or beautiful church Du kan inte buildings, mäta med ett vackert hem eller fina kyrkbyggnader, nice clothes, fina kläder, the places we go on vacation. ställena vi åker till när det är semester. You can't measure God's success with those Du kan things. inte mäta Guds framgång i de här sakerna. Many stories in the Bible Många historier i Bibeln of men and women av män och kvinnor who actually made it in the scriptures, som faktiskt finns i bibelverserna. not because of their manly success, Inte för att de hade framgång, but because they followed God's plan and God's will. men för att de följde Guds plan. We read some of their stories, it's like, this guy's a mess. Och man läser de här historierna och man säger, han har verkligen det svårt. This lady was a disaster. Och den här kvinnan, hon var riktigt jobbig. David slept with someone else's wife. Och David, han tog någon annans fru. He committed murder. Han mördade en man. Jeremiah was thrown in a dungeon. Och Jeremia, han skickas ner i fängelsefålan. Elijah broke down, ran away from a queen and was suicidal. Who is that? Elijah Elias, han broke down and was suicidal. Elias, han verkligen bröts ner och han blev självmordsbenägen. The apostle John Mark, he left Barnabas and Paul and went home. He was fed up. He just went home. Och aposteln John, han och Mark, de lämnade John Mark. John That's one Mark. guy. John Mark. Yeah. Okej. Aposteln Johannes Markus, han lämnar Barnabas och Paulus och han gick hem. Paul persecuted the church. Och Paulus, han liksom följde efter kyrkan. Peter denied Jesus. Petrus, han förnekade Jesus. Wow. Wow.
Just a big gang of failures Det är otroligt många människor som har gjort massa fel by men's standards. genom att titta på med människoögon. Jesus was not much of a success either. Jesus, han hade inte så mycket framgång. He had no home. Han hade inget hem. He had no employment. Han hade inget arbete. He didn't have the retirement plan. Han hade ingen pensionsplan. He didn't drive a Lamborghini. Han körde inte en Lamborghini. He didn't have a fancy yacht. Han hade inte en fin båt. He had no spouse, no children. Han hade ingen fru, han hade inga barn. And then to top it up, Och till slut he was crucified. så blev han korsfäst. He's dead. He's gone. That's it. Han är död, han är borta. Talking Visst, about a great successful life. wow, vilket framgångsrikt liv. Wow. Wow. You were faster than me. Wow. Wow. And that's the guy we still talk about 2000 some years ago? Och det är den här mannen som vi fortfarande 2000 år senare pratar om. Are you kidding me? Skojar du med mig? Really? Verkligen? But if you switch and get God's standard, Men om du går och tittar på Guds standard and then you look at his life, och tittar på hans liv, his ministry, hans tjänst, his death on the cross, hans död på korset. it was so significant, Det betyder så mycket. so much needed, Det var så mycket som behövdes. so successful Det var så framgångsrikt. to fix the failure we're in. Att det verkligen fixa det här misslyckande som vi var i. What men looked at as failure, Och som människor ser som ett misslyckande. it's what makes us stand here today, Det är därför vi står här idag. saved and free from sin. Jag är frälst och fri från synd. His success. Hans framgång. Let us not be so concerned with success, Låt oss inte bekymra oss över att vara framgångsrik. but let us strive and work to be a person of influence. Försök arbeta framåt för att kunna vara en inflytande på andra människor. A person of significance to the kingdom of God. En människa som verkligen har betydelse för Whether- Guds rike. Whether or not we receive praise from people around us, Även om vi får priser inte av människor runt omkring oss. that's not why we do Det är it. inte därför vi gör det. We do it to make our life count, Vi gör det för att vårt liv ska räknas. to be impactful for God's För kingdom. att vi har ett inflytande, att vi betyder någonting. And when we get overwhelmed, Så blir vi överväldigade. when we get disgusted, Och vi tycker allting är jobbigt och så. when we lose heart, Och när vi verkligen tappar modet. when we get frustrated, Och när vi är frustrerade. let's go back to the book of Habakkuk. Låt oss gå tillbaka till boken Habakuk. Get ourselves, take the 6.5 minutes it takes to read chapter 1 through 3. Och ta de här 6,5 minuter som det tar för att gå igenom kapitel 1 till 3. It goes real quick to read it. Det går väldigt snabbt att läsa det I här. should have timed it, but I'm pretty sure 5-6 minutes you're done. Jag borde ha gjort tajmat den när jag läste det. Det borde ta 5-6 minuter. And I'm not sure how long it took Habakkuk to actually live what we read about him. Och jag vet inte hur lång tid det tog för honom att leva det här livet som I'm vi pretty läser sure om. it didn't take 5 minutes. Jag tror inte det tog 5 minuter. Probably not 5 weeks. Det tog inte ens 5 veckor Or antagligen. probably not 5 months either. Kanske inte ens 5 månader ens. But let's make sure that it doesn't take as long to us. Men låt oss försöka se till att det inte tar lång tid för oss. That we're quick to get back Att vi snabbar oss till att komma tillbaka. to that glimmer of hope first. Till det här hoppet som lever i oss. And then get our hope restored. Och att vi får vårt hopp restaurerat. Let's stand together. Låt oss stå tillsammans. If you're on Zoom, you can stand wherever you are if you wish to. Och ni som är på Zoom, ni kan stå där ni kan. Sista bilden. Sista bilden. We'll get in prayer with a question. Vi kommer ha en bön med en fråga. Allan, kan du byta till 4? Den sista bilden. Var inte den sista bilden? Nej. Förlåt. It's okay. Where do I find myself? Var hittar jag mig själv? Var är jag någonstans? I kind of know where I am. Jag vet ungefär var jag är någonstans. Maybe some of us, we're stuck in chapter 1. En del av oss, vi är kvar i kapitel 1. We're frustrated. Vi är frustrerade. We've lost hope. Vi har tappat allt hopp. We're discouraged. Vi har tappat modet. We're questioning God. Where are you? Vi börjar fråga Gud, var är jag någonstans? Eller Men- var är du någonstans? Maybe we're stuck in chapter 2. Vi kanske sitter fast i kapitel 2. Doesn't look too bad. We have a little glimmer of hope. Ja, det ser inte så dåligt ut. Vi har lite hopp.
In the midst of everything, we know that somehow, somewhere, Vi vet i mitten av alla våra problem eller den situationen vi är, så någonstans, någon gång, God's going to come up with something. så kommer Gud hitta på någonting, en lösning. We don't know really when, how, Vi vet inte när och hur, but we know something's going to happen. men vi vet att någonting ska hända. And maybe we're stuck in chapter Och vi 3, kanske sitter fast i kapitel 3. which is the place where we all want to be. Och det är det ställe som vi alla vill vara i. Stuck in that place where no matter what happens, Att vi sitter fast i en plats där det spelar ingen roll vad som händer. no matter if everything around me just crawls down, Det spelar ingen roll om allting som bara liksom blir kaos runt omkring oss. I will trust God. Jag vill lita på Gud. I will trust him with everything I Jag kommer have. lita med honom med allt jag har. I don't know where you're stuck today. Jag vet inte var du sitter fast någonstans. You know yourself where you are. Du vet var du är någonstans. But let God work in us today Låt oss låta Gud verkligen arbeta i våra hjärtan idag. and move us to chapter 3, Och låt oss komma till kapitel 3. where we can fully trust him. Där vi kan lita på honom.